Lektion 1. Klassiskt mode. Vad sägs om att prova en klassisk liten svart klänning? Det låter sofistikerat. En liten svart klänning är alltid i stil. Exakt. Den är mångsidig och kan kläs upp eller ner för alla tillfällen. Ja, och det är lätt att tillbehöra med olika smycken och skor. Har du en speciell stil i åtanke för klänningen? Jag föredrar något med en smickrande halsringning. Det skulle se bra ut. Allt handlar om att hitta rätt passform. Absolut. Jag ska börja leta efter alternativ i helgen. Jag kan inte vänta med att se vad du väljer. Det kommer att vara ett perfekt komplement till din garderob. Lektion 2. Sammanfatta nyckelpunkter. Slutligen bör vi sammanfatta de viktigaste punkterna och bekräfta deras förståelse. Det är en bra idé. Det säkerställer att alla är på samma sida. Ja, och det hjälper till att förstärka informationen vi har diskuterat. Exakt. Tydlig kommunikation är avgörande för effektivt lagarbete. Tycker du att vi också ska ge skriftliga sammanfattningar? Det kan vara till hjälp. Det gör att alla kan hänvisa tillbaka till anteckningarna. Jag håller med. Det är en bra praxis för framtida möten också. Låt oss se till att implementera detta i vår nästa diskussion. Definitivt. Jag är glad att vi fokuserar på att förbättra vår kommunikation. Lektion 3. Plains Indians Culture. Slätindianerna levde vanligtvis ett bekvämt liv. Ja, de utvecklade komplexa religioner och sociala ritualer också. Det är fascinerande hur deras kultur anpassade sig till miljön. Absolut. De hade en djup förståelse för naturen och dess kretslopp. Deras koppling till landet var central för deras sätt att leva. Ja, och deras sociala strukturer var också ganska komplicerade. Det är imponerande hur de behöll sina traditioner genom generationer. Definitivt. Att lära sig om deras historia berikar vår förståelse för mångfald. Jag skulle älska att utforska mer om deras seder och bruk. Lektion 4. Hålla alla uppdaterade. Ja, det gjorde jag. Jag gick en vandring med några vänner nyligen. Det låter som en fantastisk tid. Hur var upplevelsen? Det var fantastiskt. Vädret var perfekt och utsikten var fantastisk. Jag kan tänka mig. Naturen har ett sätt att föryngra andan. Exakt. Det påminde mig om hur viktigt det är att ta pauser från våra rutiner. Absolut. Går du ofta på vandring med dina vänner? Vi försöker gå minst en gång i månaden. Det är ett trevligt sätt att komma ikapp och njuta av naturen. Det är underbart. Jag vill gärna följa med nästa gång, om du inte har något emot det. Naturligtvis. Ju fler, desto roligare. Det är alltid kul att dela dessa ögonblick. Lektion 5. Shoppingstrategi. Där priserna ofta är höga är det klokt att pruta och jämföra priser. Det är sant. Att vara en kunnig shoppare kan spara mycket pengar. Exakt. Har du testat att pruta på lokala marknader?
Jag har. Det kan vara ganska roligt och givande när du gör en bra affär. Ja. Jag älskar spänningen i att förhandla för ett bättre pris. Har du några tips för effektiva förhandlingar? Definitivt. Börja med en vänlig attityd och var villig att gå därifrån. Det är ett bra råd. Det visar säljaren att du menar allvar med att få ett rimligt pris. Jag tycker alltid om upplevelsen. Det bidrar till shoppingäventyret. Lektion 6. Plyometriska övningar. Plyometriska övningar kan vara ganska intensiva. De låter utmanande. Hur införlivar du dem i din rutin? Jag brukar börja med en uppvärmning för att sedan gå in i hopp och explosiva rörelser. Det är vettigt. Det är viktigt att förbereda din kropp för den aktivitetsnivån. Exakt. Jag tycker att de verkligen hjälper till att bygga styrka och snabbhet. Hur länge varar dina plyometriska träningspass vanligtvis? De varar vanligtvis cirka 30 till 45 minuter, beroende på mina energinivåer. Det låter hanterbart. Jag kan tänka mig att lägga till dem i mina träningspass. Du borde. De kan vara otroligt effektiva och roliga. Lektion 7. Middagssamtal. Vad gjorde du till middag igår? Jag provade ett nytt pastarecept och det var en hit. Det låter läckert. Vilken typ av pasta använder du? Jag använde fettuxin och gjorde en krämig alfredosås från grunden. Det låter fantastiskt. Jag älskar hemgjorda såser. Ja. Det ger så mycket smak jämfört med köpt i butik. Serverade du den med några sidor? Jag gjorde en enkel sallad med färska grönsaker till. Det är en perfekt kombination. Jag skulle gärna prova ditt recept någon gång. Lektion 8. Idrottsdiskussion. Idrotten dominerades helt av vita på toppen av hans karriär på 1970-talet. Det är intressant att reflektera över hur långt vi har kommit sedan dess. Absolut. Sportlandskapet är mycket mer varierat nu. Ja, och det är viktigt att erkänna alla idrottares bidrag. Vilka förändringar tycker du har varit mest betydande? Jag tror att ökad representation har gjort stor skillnad i många sporter. Definitivt. Det möjliggör en rikare kultur inom friidrotten. Och det hjälper till att inspirera framtida generationer att fullfölja sina drömmar. Jag hoppas att denna trend fortsätter att växa och utvecklas. Lektion 9. Farväl och matlagning. Det var en fantastisk dag. Det var trevligt att prata med dig. Ha en bra dag också. Glad matlagning. Tack. Jag ser fram emot att testa några nya recept. Det låter spännande. Vad planerar du att göra? Jag funderar på att experimentera med några internationella rätter. Det ska bli kul. Jag älskar att utforska olika kök. Ja, matlagning kan vara ett så kreativt utlopp. Absolut. Det handlar om att njuta av processen lika mycket som resultatet.
Jag kan inte vänta med att dela mina skapelser med dig nästa gång. Lektion 10. Upptagen med att förbereda. Och jag är redan upptagen med att förbereda mina kommande projekt. Det är jättebra. Juristutbildningen är ganska krävande, eller hur? Det är det definitivt. Det finns alltid så mycket att studera och förbereda sig för. Jag kan tänka mig. Hur hanterar du din tid effektivt? Jag försöker sätta ett schema och prioritera mina uppgifter varje vecka. Det låter smart. Att hålla sig organiserad är nyckeln till framgång. Ja, och jag ser också till att ta pauser för att undvika utbrändhet. Det är viktigt. Att balansera arbete och vila är avgörande. Jag är dock exalterad över utmaningarna framför mig. Lektion 11. Airboats. Airboats är fascinerande. Dessa höga båtar kan gå genom vatten och segla över gräsklumpar. Ja. De är perfekta för att navigera i träsk och våtmarker. Det är otroligt hur de kan verka i så olika miljöer. Absolut. De är designade för att hantera utmanande terräng med lätthet. Har du någonsin varit på en luftbåt? Det har jag inte, men jag skulle gärna prova det någon dag. Det är en så unik upplevelse att glida över vattnet och gräset. Det låter spännande. Jag kan föreställa mig att landskapet är vackert också. Definitivt. Låt oss planera en resa för att testa det tillsammans. Lektion 12. Fitnessframsteg. Definitivt. Jag har fått muskelspänning och känner mig mer energisk. Det är fantastiskt. Regelbunden träning gör verkligen skillnad, eller hur? Det gör det verkligen. Jag har varit konsekvent med mina träningspass på sistone. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av övningar gör du? Jag blandar styrketräning med konditionsträning för att hålla saker i balans. Det låter som en gedigen plan. Det är viktigt att arbeta med olika områden. Ja, och jag älskar att se framstegen över tid. Jag kan relatera. Det är motiverande att se resultat av dina ansträngningar. Låt oss fortsätta att pusha varandra för att förbli aktiva och friska. Lektion 13.0. Vänskapsutveckling. Jag sa åt henne att följa med mig och vi började prata. Det låter som ett bra sätt att starta en vänskap. Ja, vi hittade gemensamma intressen och hade mycket att dela med oss av. Det är otroligt hur enkla konversationer kan leda till starka kontakter. Exakt. Vi blev snabbt väldigt goda vänner. Det är underbart. Att få nya vänner är alltid uppfriskande. Det är det verkligen. Jag tycker om att träffa nya människor och lära av dem. Samma här. Det öppnar för nya perspektiv och erfarenheter. Jag är glad att vi träffades. Det är alltid trevligt att ha någon att dela med. Lektion 14. Laga mat tillsammans. Har du någonsin tänkt på hur mycket hälsosammare det är att laga mat hemma? Absolut. Dessutom är det ofta billigare än att äta ute. Rätt. Och du kan kontrollera ingredienserna. Vilken är din favoriträtt att göra? Jag älskar att göra wokka.
Det går snabbt och du kan lägga till alla grönsaker du har. Det låter läckert. Jag tycker om att göra pasta från grunden. Det är imponerande. Har du något speciellt recept? Ja, det gör jag. Det är ett familjerecept som gått i arv i generationer. Jag vill gärna prova. Att laga mat tillsammans kan vara kul. Definitivt. Vi kan dela med oss av tips och tricks medan vi njuter av processen. Lektion 15. Vänlig ursäkt. Hej, jag vill bara säga att jag är ledsen för att jag inte hörde av mig tidigare. Inga bekymmer. Livet blir hektiskt ibland. Jag uppskattar din förståelse. Det är väldigt snällt av dig. Har du jobbat med något intressant på sistone? Ja, faktiskt. Jag har börjat en målarkurs. Det har varit väldigt roligt. Det låter fantastiskt. Vad jobbar du med? Jag försöker fånga landskap. Det är utmanande men givande. Jag kan tänka mig. Har du något favoritställe att måla på? Definitivt. Det finns en vacker park i närheten med massor av träd och blommor. Låter som den perfekta platsen för inspiration. Lektion 16. Minnesvärt äventyr. Jag tänkte på vår senaste resa. Det var definitivt ett oförglömligt äventyr. Jag håller med. Varje ögonblick var fylld av spänning. Vilken var din favoritdel? Jag älskade vandringen till vattenfallet. Utsikten var hisnande. Ja. Och vattnet var så uppfriskande efter vandringen. Exakt. Det kändes som en belöning efter all ansträngning. Ska vi planera en ny resa snart? Absolut. Låt oss se till att välja en ny destination. Jag är med. Äventyr väntar. Lektion 17. Fundraising Challenge. Så jag har tänkt på samhällsprojektet vi diskuterade. Rätt. Den om att bygga en ny lekplats. Ja. Det största problemet var att skaffa pengar för att betala för bygget. Det är sant. Har du funderat på några insamlingssidor? Kanske kan vi vara värd för en bakrea eller en välgörenhetsrunda. Det är bra idéer. De kunde locka många människor. Jag tror det. Dessutom kan vi få lokala företag involverade för sponsring. Ja. Det skulle definitivt bidra till att öka våra insamlingar. Låt oss göra en plan och börja nå ut till samhället. Lektion 18. Transferbokning. Jag hörde att du snart ska resa. Hur bokar jag en plats på pendeln? Du behöver inte boka i förväg. Bara dyka upp. Verkligen. Det är bekvämt. Ja. Se bara till att komma lite tidigt för att säkra din plats. Låter lätt nog. Vilken tid brukar det gå? Den går vanligtvis varje timme, så du har många alternativ. Perfekt. Det ger mig flexibilitet. Absolut.
Att resa ska vara stressfritt. Jag kan inte vänta på min resa. Tack för infon. Lektion 19. Omhuldade minnen. Jag tänkte, vi borde göra en fotovägg med minnen vi värnar mest om. Det är en fantastisk idé. Det skulle vara en härlig påminnelse om våra upplevelser. Exakt. Vi kan ta med bilder från våra resor och speciella evenemang. Och vi skulle kunna dekorera den med citat som inspirerar oss. Jag älskar det. Det skulle ge en personlig touch. Ja. Varje gång vi ser det kommer det att väcka fantastiska minnen. Låt oss börja samla våra favoritbilder i helgen. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att se det gå ihop. Det kommer att bli ett vackert tillskott till vårt hem. Lektion 20. Personalgenomgång. Vi bör även se över personalkostnaderna för det kommande projektet. Bra poäng. Det är viktigt att hålla sig inom budgeten. Kanske skulle vi kunna omstrukturera några roller för att optimera effektiviteten. Ja. Det skulle hjälpa oss att maximera våra resurser. Låt oss analysera vad vi kan göra justeringar. Jag kan förbereda en rapport för att belysa nyckelområden. Bra idé. Vi måste vara strategiska framåt. Absolut. En genomtänkt plan kommer alla till del. Jag ser fram emot att se resultatet. Lektion 21. Pearl Harbors historia. Visste du att ön Oahu vid Pearl Harbor attackerades av Japan 1941? Ja. Det är ett så viktigt ögonblick i historien. Det är det verkligen. Effekten märktes över hela världen. Exakt. Det formade andra världskrigets gång. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg dessa händelser. Definitivt. De påminner oss om de uppoffringar som gjorts. Har du någonsin besökt minnesmärket? Det har jag inte, men jag skulle gärna åka. Det är en mäktig upplevelse. Vi borde planera ett besök någon dag. Lektion 22. Fysiska förändringar. Jag har läst om ohälsosamma biverkningar av vissa droger. Ja, det är alarmerande hur vissa människor tar till operation för fysiska förändringar. Rätt. Det finns säkrare sätt att må bra med sig själv. Exakt. Det är viktigt att prioritera hälsa framför utseende. Självacceptans är nyckeln, tycker du inte? Absolut. Alla är unika på sitt sätt. Vi bör främja en positiv kroppsuppfattning i vårt samhälle. Det skulle göra stor skillnad. Låt oss starta en kampanj. Jag är med. Tillsammans kan vi sprida kunskap. Lektion 23. Dagliga kamper. Hej, hur går din dag? Jag har känt mig överväldigad av jobbet på sistone. Jag förstår hur det kan vara. Vill du prata om det? Det skulle vara trevligt. Jag har bara så mycket på min tallrik. Låt oss bryta ner det tillsammans. Vilken är den största utmaningen? Det är Diadlines.
De fortsätter att hopa sig. Kanske kan vi prioritera uppgifterna och ta oss an dem en efter en. Det låter som en bra plan. Tack för ditt stöd. Alltid här för att hjälpa till. Du har det här. Lektion 24. Stora nyheter. Har du hört de senaste uppdateringarna om projektet? Ja, allt annat har varit bra. Jag är glad att höra det. Är det något specifikt du är exalterad över? Jag tror att de nya funktionerna verkligen kommer att förbättra användarupplevelsen. Det är sant. Jag kan inte vänta på att se hur de implementerar dem. Det kommer att göra stor skillnad, helt klart. Absolut. Tror du att laget är redo för lanseringen? Jag tror det. De har jobbat hårt för att hålla deadline. Det är häftigt. Det är alltid kul att se engagemang löna sig. Säkert. Det motiverar alla att fortsätta driva framåt. Lektion 25. Marknadsföringsprat. Har du förresten funderat på hur man kan locka till sig mer organisk trafik? Hur är det med e-postmarknadsföring? Det är fortfarande supereffektivt. Jag håller helt med. Ett välarbetat e-postmeddelande kan verkligen engagera kunderna. Dessutom hjälper det att bygga upp en relation med dem över tid. Exakt. Har du några strategier i åtanke? Jag funderade på att erbjuda exklusivt innehåll till prenumeranter. Det är en bra idé. Det skulle definitivt uppmuntra anmälningar. Ja, och vi skulle kunna använda sociala medier för att marknadsföra det också. Absolut. Ett tillvägagångssätt med flera kanaler kan göra underverk. Lektion 26. Kulturell förståelse. Har du någonsin tänkt på hur resande hjälper oss att förstå olika kulturer? Ja, jag håller med. Det hjälper till att förstå och respektera olika seder. Att resa öppnar våra ögon för nya perspektiv. Definitivt. Varje plats har sina unika traditioner. Och att dela erfarenheter kan främja större empati. Exakt. Allt handlar om att lära av varandra. Jag älskar att prova lokal mat när jag reser. Jag också. Mat är en så viktig del av kulturen. Låt oss planera en resa för att utforska nya kulturer tillsammans. Lektion 27. Shoppingupplevelse. Jag besökte en populär galleria nära mitt hus nyligen. Hittade du det du letade efter? Ja, jag fick bra erbjudanden på kläder. Det är häftigt. Shopping kan vara så roligt. Det är det verkligen. Jag älskar att upptäcka nya stilar. Samma här. Testade du något nytt den här gången? Jag köpte en skjorta i en färg jag vanligtvis inte skulle ha på mig. Det är modigt. Hur blev det? Förvånansvärt bra. Jag tror att jag kommer att ha den ofta. Lektion 28. Affärsdrömmar. Har du någonsin funderat på att starta eget företag? Åh, det är intressant. Vilken typ av verksamhet har du i åtanke? Jag tänkte på ett café. Folk älskar sitt kaffe.
eller hur? Absolut. Ett mysigt ställe med bra vibbar skulle locka många kunder. Exakt. Jag kan redan föreställa mig inredningen och menyn. Det låter kul. Vad skulle du servera? Förutom kaffe, kanske lite bakverk och smörgåsar. Något för alla. Bra idé. Du kan till och med låta lokala konstnärer visa sina verk. Det skulle skapa en trevlig gemenskapsstämning. Lektion 29. Sysslor och chattar. Har du handlat mat idag? Ja, jag kom precis tillbaka. Behöver du något? Egentligen skulle jag kunna använda lite bröd och mjölk. Jag tog lite färskt bröd. Vilken typ av mjölk föredrar du? Jag brukar äta mandelmjölk. Det är hälsosammare för mig. Bra val. Jag älskar mandelmjölk i mina smoothies. Smoothies är jättebra. Vad stoppar du i din? En blandning av frukt och spenat. Det är uppfriskande och näringsrikt. Det låter läckert. Det borde jag prova någon gång. Lektion 30. Födelsedagsöverraskningar. Firar du födelsedagar på ett speciellt sätt? Ja. Under födelsedagar överraskar vi alltid personen med frukost på sängen. Det låter härligt. Vad brukar du förbereda? Vi gör pannkakor, frukter och deras favoritkaffe. Det är ett bra sätt att börja dagen på. Det är det verkligen. Och så ger vi dem små presenter. Trevlig. Har du ett favoritfödelsedagsminne? Jag minns ett år. Vi dekorerade hela huset med ballonger. Det måste ha varit så roligt. Lektion 31. Helgplaner. Några planer för helgen? Inte än. Jag kanske bara slappar hemma. Låter trevligt. Jag tänkte gå på vandring. Det låter kul. Har du ett specifikt spår i åtanke? Ja, den vid sjön. Den har vackra vyer. Jag har hört att det är ett bra ställe. Det är det. Dessutom älskar jag att ta bilder av naturen. Naturfotografering är fantastiskt. Har du något favoritämne? Jag älskar att fånga solnedgångar. De är alltid så levande. Lektion 32. Community Connections. Har du varit involverad i några samhällsevenemang på sistone? Ja. Jag var på en lokal mässa förra helgen. Det låter kul. Vad gjorde du där? Det var spel, matstånd och levande musik. Trevlig. Det är fantastiskt att stödja lokala artister och leverantörer. Absolut. Jag älskar att se alla mötas. Vilken var din favoritdel av mässan? Maten såklart. Jag provade några läckra lokala rätter. Mums. Att stödja lokala företag är så viktigt. Lektion 33. Godis för barn. I slutet av kvällen var barnen entusiastiska.
Ja, de hade godis i varje öppen påse. Det är otroligt hur enkla saker kan ge glädje. Barn gillar verkligen sådana små överraskningar. Vilken var din favoritgodis i barndomen? Jag älskade gummibjörnar. Hur är det med dig? Jag var ett fan av chokladkakor. Så sött. Tror du att de fortfarande säljer dessa? Naturligtvis. De är en klassisk favorit. Lektion 34. Under havsnivån. Visste du att vissa platser ligger 1320 fot under havsytan? Ja, det är fascinerande hur geografi fungerar. Det är ett ganska extremt mått. Det är det verkligen. Det finns så mycket att utforska. Har du någonsin besökt en sådan plats? Inte än, men jag skulle gärna se den någon gång. Det måste vara en intressant upplevelse. Jag kan bara föreställa mig utsikten därifrån. Helt klart ett unikt perspektiv. Lektion 35. Enhetsanslutning. Visst, jag ska ge det ett försök om andra enheter kan ansluta. Det låter som en plan. Jag hoppas att det fungerar smidigt. Ja, teknik kan vara knepigt ibland. Vad brukar du göra när det misslyckas? Jag försöker starta om den först. Det är en bra början. Och om det inte fungerar kontrollerar jag inställningarna. Smart tänkande. Tekniken ska göra livet lättare. Lektion 36. Lokalt kök. Jag älskar all promenad här. Det är ett bra sätt att utforska. Och att prova lokal mat som pasta och gelato är fantastiskt. Ja, smakerna är unika och förtjusande. Vilken är din favoriträtt hittills? Jag tror att det är tryffelpastan. Hur är det med dig? Jag kan inte motstå gelatoen. Det är så krämigt. Jag håller med. Det är den perfekta godbiten efter en måltid. Vi borde försöka göra lite hemma. Lektion 37. Rumstillgänglighet. Hej, jag undrar om du har några lediga rum för en vistelse nästa vecka. Ja, det gör vi. Vilka datum tittar du på? Jag kommer att vara där från måndag till fredag. Det låter bra. Vill du ha ett enkel- eller dubbelrum? Ett dubbelrum skulle vara perfekt, tack. Bra val. Jag reserverar det åt dig. Tack. Vilka bekvämligheter erbjuder du? Vi har gratis wifi och frukost ingår. Det är fantastiskt. Jag ser fram emot det.